Om jag säger HIF, vad säger du då? Boys. Ja, jag säger inte så mycket om dem för att mitt hjärta är ju här. Så att, alltså, vi ska klå dem. Jag tror HIF är starka i år faktiskt. Om jag säger HIF. Ingen HIF-fantast här inte. Det kommer bli en tuff match. Mycket. Ett riktigt hatmöte, så det är alltid spännande. Ja, vad ska man säga? Ja, det är kul med derby igen. Och, ja, det ska bli riktigt spännande. Mycket folk och ja, riktigt taggade inför den matchen. Ja, de måste slå HIF. Ja, och sen, måste ja. Då kommer boys vinna. Då är det derby som gäller. Då är det helt andra premisser. Det jag tycker mest synd är väl HIF som redan har förlorat 6 poäng innan serien har startat. Och det säger jag med tanke på att jag lever ihop med HIF. Dags för årets första Skånederby. Varmt välkomna till Landskrona IP. Tisdagen den 15 maj klockan 19. Landskrona Boys. Ränderna går aldrig ur.